Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Ja, skön vinst kan jag börja med. Vi har haft några tyngre matcher, så det var jätteskönt med vinst. Vi tycker vi kommer ut idag. Startar matchen jättebra, släpper lite kommando där till Örebro, så det är en jämn första period. Sen får vi väldigt bra utdelning i andra, både i powerplay och i 5-5 också. Så att, skönt att gå in med en ledning inför sista. Och vi spelar jättebra på resultat tycker jag. Vi släpper egentligen inte in till någonting, ska jag säga, förrän de får sitt powerplay där vi gör 5-3 då. Sen får vi skönt att avgöra i tomkasse. Så vi är jättenöjda. Vi hade pratat mycket om att försöka komma ut och spela med intensitet och med fart, som vi tycker vi att vi hade bra förra veckan när vi mötte Luleå och Djurgården, och liksom hamna någonstans där vi pratar om att vara i ett playoff-mode där man liksom tar initiativ och man spelar på kropp och man är intensiv. Kändes direkt från start att vi var inte där. Vi var inte redo att betala priset idag. Vi visste att vi skulle möta ett Brynäs som var revansch 20 från deras förra match i Malmö. Och som också har ett stort poängbehov. Så att jag är jättemissnöjd hur vi uppträder idag. Liksom i intensitet och fart och liksom att ta ansvar för situationen där ute på isen. Så att man kan väl säga kanske att våran andra halva i första perioden är helt okej ändå. Det där får vi lite fart i grejen och vi gör något fint mål och sådär, men på det stora hela så tycker jag ändå att man ser ganska tydligt från start att närkampsspelet, Brynäs vinner mycket mer närkamper, mycket mer dueller än vad vi gör, och de liksom kommer i, vi har inte den här balansen i spelet som vi har haft under långa stunder den här säsongen. Så att vi får titta oss i spegeln samtliga i Örebro Hockey och försöka göra en bättre prestation på lördag mot Färjestad borta. Har du någon uppfattning om varför det blir så, Niklas? Ja, men jag har en ganska tydlig uppfattning om varför. Det har ju med den individuella prepareringen att göra, förberedelse för match, att man liksom verkligen är ödmjuk inför uppgiften och tar alla motståndare på fullt allvar. Och som jag sa innan, vi visste ju att Brynäs skulle komma hit och vara toktaggade. Vi pratar mycket om liksom att hitta en arbetsnivå, liksom en grundarbetsnivå där vi är jobbiga att möta, och det tycker jag inte vi var idag, utan Brynäs var ju mycket jobbigare och mycket bättre än vad vi var i närkamper och mer redo att spela. Så att ja, nej, men det kommer ner till den individuella förberedelsen. Sen det är några av våra lag som får godkänt, men som lag får vi inte godkänt. Rasmus fick gå ut efter den här krocken, och vet vad som hände? Ja, de åkte ju ihop alltså. Ja, ja, men det är väl någon form av hjärnskakning. Okay. Han spelar inte på lördag i alla fall. Det vet jag. Det fick jag där nerifrån, att han spelar inte på lördag. Okay. Sen är det uppehåll, så då får vi se efter det då. Mm.